Hej och välkommen tillbaka till KTH Student. Idag så tänkte jag svara på 10 frågor till. Så om du inte har sett de första 10 frågorna som jag svarade på i senaste videon, klicka gärna in på kanalen och ta en titt på den också. Så startar vi direkt. Hur länge är campus öppet på vardagarna? Ja, när man börjar på KTH så får man ett eget kort och en kod som gör att man faktiskt kan komma in i de flesta byggnaderna på campus oavsett vad klockan är. Så det finns egentligen inte riktigt någon tid när campus stänger, så att säga. Är intresserad av musik? Finns det en musikgrupp man kan gå med i? Till exempel så har vi teknologkören och kårspexet på KTH som man kan söka till om man tycker att musik och föreställningar är roligt. Annars så kan man ju faktiskt starta ett eget band till exempel. Det finns säkert andra i ditt program som också är intresserade. Om man inte kommer in, har du tips på fristående kurser som man kan läsa innan en ingenjörsutbildning? Ja, till exempel olika mattekurser kan vara bra. Leta efter ord som algebra och envariabel analys, för det brukar man kunna läsa direkt efter gymnasiet. Och har man lite flyt sen så kan man tillgodoräkna sig poängen därifrån när man sen börjar på KTH så att man slipper läsa matten igen. Prata gärna med en SYV om det. Kan man byta ingenjörsprogram om mer än ett år gått? Absolut. Om man inte känner att man har hamnat rätt så är det ju klart att man inte ska gå kvar. Det är ju dock inte säkert att man kan tillgodoräkna sig de kurser som man har läst på det tidigare programmet. Så det kan vara så att man behöver läsa om ett år eller plocka in andra kurser som man har missat från det program man vill börja på. Och glöm inte att det finns massor med studievägledare på KTH som man kan prata med också ifall man känner att man behöver byta program. Är osäker på om man borde plugga vidare eller ta det ledigt? Jo, nu när det är vår och antagningen snart öppnar så skulle jag rekommendera att söka allting som du är sugen på. För kommer du in sen och känner att du inte vill läsa vidare så kan du alltid tacka nej. Men det är ju svårt om du går hela sommaren och sen på hösten känner att du vill börja plugga. För då blir ju det svårt. Så se till att söka så att ni har möjligheten att ta ledigt om ni vill. Men också möjligheten att plugga om ni känner att det känns rätt. Prata gärna med en studievägledare. Hur tidigt bör man söka bostad om man är från en annan stad? Jag antar att personen i fråga här menar att de inte kommer från Stockholm. I Stockholms studentbostäder kan man ställa sig i och samla 90 ködagar innan man har flyttat till Stockholm och börjat på en skola här. Annars så kan det ju vara bra att kolla vilka alternativ man har, till exempel om någon kontakt på Facebook till exempel vill hyra ut eller om det är någon som söker en kompis att bo med eller sådär. För det är lite svårt att hitta boende i Stockholm men det brukar lösa sig. Vet du om det kostar att plugga utanför Europa under utbytesåret? Själva studierna i sig ska inte kosta någonting, det är det som utbytet innebär. Men andra kostnader kan vara till exempel boende i landet där du har börjat plugga eller vill plugga i, försäkringar, mat och så. Men det är många som söker stipendier också när de ska åka på utbyte. Men själva studierna i sig ska inte kosta någonting. Kan man hoppa av en femårig utbildning? Vad har man för examen då? Om man menar femårig utbildning som civilingenjörslinje som vi har på KTH. Så efter 3 år så har man en kandidatexamen om man har skrivit sitt kandidatexamensjobb. Efter det så har man läst i 3 år men man kan inte kalla sig för högskoleingenjör. Sen efter 2 år till så har man tagit en masterexamen. Och när man har både den här kandidaten och masterexamen då kan man kalla sig själv för en civilingenjör. Förutsatt att du har gått ett civilingenjörsprogram. Kan man doktorera på KTH? Ja, det kan man. Kolla hemsidan för mer info. Eller för all del, gå på öppet hus. Måste man gå på alla schemalagda föreläsningar, labbar och så vidare? Föreläsningar brukar inte vara obligatoriska och inte heller övningar. Labbar däremot, de brukar vara det. Men se alltid till att kolla kurssidan eller med kursansvarig ifall du är osäker.
Det är ju onödigt att missa någonting som är obligatoriskt. Ja, det var allt för den här vloggen. Jag hoppas att du har fått svar på några av dina frågor. Har du en fråga som du känner inte har blivit besvarad, så lämna den gärna ner i kommentarsfältet så ska jag se till att svara på den om jag kan. Kolla också gärna nere i videobeskrivningen. Jag brukar lämna en del länkar där som är relevanta. Prenumerera gärna på kanalen KTH Student om du inte har gjort det, så att du får en notis varje gång som vi laddar upp. Så hoppas jag att vi ses nästa video igen. Tills dess hoppas jag att du får en fin januari.